Hej där! Välkommen till Ticket2.com. Sedan starten 2006 har vi erbjudit våra kunder säkra och trygga biljettköp och har därför idag över 85 000 nöjda kunder. Vi behåller era pengar tills 7 dagar efter evenemanget för att veta att ni är 100% nöjda och garanterar dig som kund ekonomisk säkerhet. Vi garanterar även att ingen kommer att sitta ensam. Men hur går det till? Du köper biljetterna enkelt på vår hemsida och därefter levereras biljetterna vanligtvis till hotellet dagen innan evenemanget. Sedan mejlar du in dina hotelluppgifter till oss senast 10 dagar innan evenemanget. Du behöver alltså inte ha bokat hotell ännu. Enkelt va? Har du fler frågor? Kontakta vår kundtjänst enkelt via telefon, e-mail eller chatt. Välkommen till Ticket2.com, Nordens största marknadsplats för biljetter.